Jag kan sitta i studion i timmar och jag lämnar den inte förrän jag vet att resultatet, det är perfekt. Om jag vet att jag ska spendera en hel eftermiddag i studion, då väljer jag alltid att börja min morgon med att äta frukost i fönstret, dricka min morgonkaffe och bara komma in i ett lugn. Det här lugnet blir sedan en så tydlig linje i resten av min dag. Jag får ett fokus, jag får ett syfte med att idag så ska detaljerna fram och resultatet ska bli det som jag drömmer om. Jag jobbar alltid med människor som tänker på det lilla extra, och det är det som blir så viktigt för mig. Att göra en låt som bara handlar om att göra en låt som ska slå är en stor skillnad än att göra en låt där detaljerna och äkthet får vara fokus.